Okej. Välkommen till ljudets värld. Här har vi två piper. Raka. Vans and Heinz. Nu låter det lite för mycket och nu ska ju motorcykeln besiktas här. Så, motorcykeln låter lite. Då kan man köpa in sig på såna här. Tanken är, jag har ju bara ett sånt här tror jag. Man då kapar det här i två. Den tar emot den där istället. Så, då har jag borrat hål i den andra här och knycklat ihop den lite och mätt lite så här, så att jag ska bara se om den här lilla skruven här vill in som jag prövade förut. Det är en omöjlig skruvvinkel, jag ser inte ett skit än. Helt. Det är rätt gäng i alla fall. So far so good. Bara så ta ett gäng sen är jag hemma sen. Prova med en liten tång. Jaha, nu fick jag bara upp ett större hål här. Där är den ju. Nu ska vi bara få snurr på den. Ja, gäng. Är det sant alltså? Bra. Så, ett, två, tre.